barnkalas när man är vuxen, det är den sämsta fest man kan gå på. Nej, men alltså det är som bara den enda nyktra människan på ett fruktansvärt fylleslag. Alla gästerna, de bara vinglar omkring och gråter och slåss och kräks och pissar ner sig. Och man är bara liksom... en dålig fest. Och alla är sjuka. Med snoret rinner. De går... Jag bör hon leva ut i hundrade år. Jag tänker, du kommer inte leva till på tisdag. Du är helt... Alltså, varför skickar de hit dig? Du ska inte ha en ballong, du ska ha en droppställning. Du är helt... Ja, men liksom föräldrarna, de har ingen... De är så himla glada för att få en söndag eftermiddag fritt. Ingen skam i kroppen. Ni som har haft barnkalas, har ni varit med om det här? Att man försöker smuggla in ett syskon. Liksom öppnar man dörren och så står den ungen som man har bjudit. Och så en meter bakom kommer storebror så. Ja, varsågod, jag kliv på. Kom allihop. De är så snoret. De ska äta popcorn och samma skål allihop. För att allihopa ska hjälpas åt att blåsa ut ljusen på tårtan. Okej. Hade vi smörkräm på tårtan? Jag minns inte. Ja, de är så jävla äckliga, alltså. Det är helt... Och de har sådana pretensioner, ungarna, du vet. Så går jag runt hemma i mitt eget hem och så bara hör jag så där i fjärran så... Färdig! Jag tänker, mina barn är ju här. Färdig! Jag får kolla vad det är. Så ska jag öppna dörren till badrummet. På toaletten sitter en 4-årig kille. Jag känner inte honom riktigt. Jag vet knappt. Jag vet inte riktigt vad han heter. Han bara säger, hej! Jag har bajsat. Kan du torka mig? Nej. Nej, faktiskt nej. Allvarligt talat nej. Jag bara säger, för guds skull. Jag bjuder in dig i mitt hem. Jag ger dig mat och godis och underhållning. Jag tänker inte torka dig i röven också. Det händer inte. Så, nu drar vi upp byxorna igen, knäpper. Så får mamma och pappa också en liten överraskning sen ikväll.